det stormar, när det stormar, när det stormar runt omkring mig. När det stormar, när det stormar, när det stormar runt omkring mig. Gud är stark när jag är svag, han hjälper mig ta nya tag. När det stormar, när det stormar, när det stormar runt omkring mig. Oj, hej! Är ni här? Oj, jag ska bara stänga av musiken. Hej, välkomna till skatten idag. Här sitter jag och sjunger om när det stormar och att Gud är med oss mitt i stormen. Och det kan kännas lite så just nu med allt som händer med corona och allting, att det liksom stormar lite i livet. Och då är det så viktigt att veta att Gud är med oss mitt i stormen. Och vi ska också prata om det idag, om hur viktigt det är att vi verkligen har Gud, Jesus, med oss som grund i livet. Så att när det blåser och regnar och när livet inte är så lätt kanske, så finns Jesus där som grund och hjälper oss. Så vi ska börja med att lyssna på en berättelse från Bibeln som Lennart ska berätta för oss om hur viktigt det är med grunden. Idag ska jag berätta en liknelse för er som Jesus berättar. Han sa så här, Jesus sa så här: varför säger ni herre, herre när ni kommer till mig om ni ändå inte gör som jag säger? Alltså, den som kommer till mig och lyssnar till mina ord och handlar efter dem. Alltså inte så här handlar som en matkasse, inte sånt handlar, utan gör efter dem. Jag ska berätta för er vem han är lik. Den som hör mina ord och gör efter dem, alltså, han är som en som bygger ett hus. Som bygger på en jättestor klipp. Ja, precis. En klippa så här, va? Och en klippa är ju stabil. Den flyttar man inte på så här, va? Kolla bara. Omöjligt att flytta den. Så på en klippa byggde han ut, va? Ja, så han började på att bygga. Han tog sig alltså och borrade ner i berget. Så att det blev riktigt starkt och bra. Förankrade bra i klippan. Och sen byggde han på väggar. Och han gjorde fönster och dörrar. Och han låg tak över så här, va? Det blev riktigt stabilt och bra det huset. Ja, så gick han in i huset och bodde där. Det var ju jättemysigt där. Och han hängde upp tavlor och såna grejer. Och så en dag så började det regna och blåsa. Så han bara... Så han gick in i huset. Och där var det bara lugnt och skönt och bra. För det var så bra byggt. Men så sa Jesus så här: den som hör mina ord och inte handlar efter dem. Alltså inte handlar mat utan inte gör efter dem. Han är som en lite mer korkskallig gubbe som byggde huset på en annan grund som inte är stabil. Och kanske som så här på stranden så här. Han byggde ett hus bara på sanden. Han tog lite brädor och tryckte ner dem så här i sanden. Och tyckte att åh, vad skönt nära havet, kan bara ligga och slappa i sanden. Han brydde sig inte så nog om det han byggde heller. Men det var ju fint så när det var sol och vindstilla och så där. Så kunde han gå in och då fick han lite... Ja, det var skönt att sticka ut igen. Och så. Och sen... började storma och blåsa där. Oj, oj, oj. Ja, han började blåsa i den igen. Och vet du vad som hände med huset? Det började braka ihop alltihop. Det blev inget bra. Nej, sa Jesus. Det viktiga är att man har en bra grund. Och den som bygger på berget, på klippan, va? Det är den som bygger sin tro på Jesus. För han är som en klippa. Det sitter, man borrar djupt och har sin tro som får rötter och växer långt ner och sitter fast i berget. Men den som bygger på, bara på sanden, han bygger inte på Jesus och på den klippan eller på den tron. För det blir bara ras utav det. Alltså att vi lyssnar på Jesus och bryr oss och gör också det som Jesus säger. Då är man som den kloke gubben som byggde rätt. Väldigt bra liknelse där tycker jag. Bygg på klippan, bygg inte på sanden. Klippan, den håller även när det blåser. Har du inte Jesus så håller det inte när det blåser. Då blir det katastrof. Men med Jesus, då blir livet jättebra. Ha det bra, hej då! Bygg inte hus på sandig strand, bygg inte hus på grus, kanske ökar det och
okej. Men en dag när hon har väckt måste bygga huset en gång till. Måste bygga huset på ett berg. På en stad i grund som inte droppar sig. Som en stormen. Idag så ska ni få pyssla ett hus med mig. Och för att göra det här huset så kommer ni behöva en toarulle. En sax. En muffinsform. Det spelar ingen roll hur den ser ut. Man kan ta vilken som helst. Ett lim. Olika färger papper ifall man vill ha det. Ja, det är det ni behöver. Så... det första ni ska göra är att välja ett papper som ni vill att ert hus ska vara i. Så jag vill att mitt hus ska vara gult. Jag kommer att sätta lim på pappret och sen sätta på toarullen. Så här. Det nästa steget är att ni ska få bygga lite, klippa ut lite dörrar och lite fönster så här. Och de kan ju se ut på många olika sätt. Jag ska klippa ut en dörr. Jag vill ha en ganska stor dörr. Här har jag pysslat ihop en liten dörr, tagit två olika papper och gjort ett litet handtag som jag nu vill sätta på mitt lilla hus. Så jag sätter lim på den. Och nästa steg är att man kan ta muffinsformen. Jag väljer att ta den här. Så ska ni limma på i muffinsformen på sidorna av den. Och sedan ska ni sätta fast den här över så att muffinsformen blir taket på den. Så här. Så tänker jag mig att jag vill nog ha ett fönster också tror jag. Ja. Lite sådär. Sen så kan man dekorera den här med mer saker som man vill det. Men annars är du färdig. Så har du ett litet hus. Kommer ni ihåg att vi i början av sommaren pratade om att så och att vi sen skulle kunna skörda? Jag tänkte faktiskt att vi till sist idag skulle kolla hur det egentligen har gått. I alla fall hemma hos oss. Och vill ni skicka in en film eller bild på hur det gick för era frön så gör jättegärna det. Vad la vi ner här i jorden innan? En båtmotor. Ja, men vad var det för någonting? Hur stora var de då? Så här är liten. Var fröet så litet från början? Ja. Och hur... och sen växer det upp. Ja, och hur ser det ut nu? Kan du hålla upp en morot, Simon? Så stor morot är det nu. Snyggt! Ett pyttelitet frö har blivit många morötter också. På samma sätt som det här lilla morotsfröet har blivit något stort så kan vi, när vi har vår grund i Jesus, när vi lever våra liv tillsammans med honom,
så kan vi få så frön hos andra människor. Vi kan få berätta om Jesus, vi kan få visa på vem han är. Och så kan det få landa i en annan människas liv och få växa till en tro på honom. Nu är vi snart färdiga för idag. Men till sist vill jag skicka med en liten hälsning från några som gärna vill träffa er i höst. Och ett tips på vad som händer nästa söndag. Ha det så bra till dess. Hej då!